Det här är Jojo, makaronipingvinen. Fin färg på sedimenten. Och han bor med 90 andra pingviner. God morgon. God morgon. Hej, hur mår du? Fint väder. Vilken härlig dag. Så Jojo borde ha en massa vänner. Åh nej, där kommer Jojo. Men Jojo är inte som andra pingviner. Ni förstår, pingvinen Jojo tror att han är en människopingvin. Berätta mer, Kristin. Jojos föräldrar tog inte hand om honom så han fick mat av skötare. Hej Kristin. Det var 3 år sedan. Hur mår du? Och därför tror han att han är människa och inte en pingvin. Och eftersom han föds upp av människor... Hej, vilken snygg väska. ...vill Jojo hänga med dem. Kolla, jag kan hoppa! Hela tiden. Snyggt paraply. Vilket människorna tycker är, ja, lite jobbigt. Jojo, du är pest. Hej allihopa! Nej, Jojo. Okej, vi ses senare. Och sorgligt nog för Jojo håller pingvinerna med. Åh, kära någon! Vad är det där? Han är ju inte ens en riktig pingvin. Han luktar inte ens fisk. Men låt honom vara, Fia. Han är bara lite... hemsk. Förvirrad. God morgon, Dennis. Får jag hänga med? Jag ska bara hämta min snorkel, okej? Okay? Hallå, Dennis! Okej, jag är här om du behöver mig. Vilken löjlig pingvin. Han tror verkligen han är en människa. Han har ju inte ens, ni vet, prylar. Hände menar du? Ja, vad de än kallas så har han inte några, men det har jag. Jag är den mest mänskliga människan i parken. Boss, nej, det är du inte. Struntprat! Jag kan vara den mest mänskliga människan i den mänliga historien. Alltså, men riktiga människor då? De är mycket mer mänliga än dig. Det är så, ja. Vänta, men Kurt då? Det kanske är sant. Kanske inte Kurt. Men hör här, du är inte alls som en människa. De är mycket mer typ... utvecklade. Till att börja med så går de med bakbenen och de kan läsa. Vad sa du, Jonathan? Kolla på mig. Jag ska bara sticka till biblioteket som andra människor på mina bakben. Jag ska gå till människobibblan och läsa. Då börjar det igen. Medan Jörgen blir allt mer människolik börjar Jojos mänskliga mänsklighet bli allt mer irriterande för de riktiga människoveterinärerna. Kan jag hjälpa till? Jag är rätt bra på det här. Har du tänkt på amputera? Jag är väldigt smart. Jag tror det kan vara fågelinfluensa eller värre. Det kan behövas en amputation eller kanske nej, två. Nej, Jojo! Säg bara till om du behöver en andra åsikt. Fattar du vad jag menar nu, Viola? Till och med människorna tycker han är skum. Och det säger en hel del, för det finns ingen skummare än människor. Fattar du vad jag menar? Jag tycker inte Jojo är skum. Han är bara annorlunda. Och kanske lite ensam. Jojo, jag vet att det inte är min ensak. Men jag förstår inte riktigt det här. Du är ju helt klart en pingvin. Ja, varför säger du så? Jo, du har ju vingar, en spetsig näbb. Och vad är det där för knas ögonbryn? Du är definitivt en pingvin. Nej, jag är ingen pingvin. Pingvin är det knas. Kolla! Ta den! Sluta jaga fjärilar. Hallå! Håll med om att det där är lite knas, men det är typiskt pingviner. Men pingviner gillar inte mig, så jag kan inte vara en pingvin. Inte människorna heller. Åh, tack så mycket. Men ändå, Kristin gör det. Och hon är en människa. Hej! Fina Kristin. Men, vad håller du på med? Vet du vad? Jag kan väl fråga henne vad hon tycker. Kristina, ärligt, vad tycker du om Jojo? Helt ärligt så kan han vara rätt jobbig. Åh, kära man. För han beter sig illa och gillar att äta folk. Va? Hur kan du... Han biter i deras stövlar, va? I vägen och man måste alltid vara försiktig så man inte trampar på honom. Kristin, jag trodde du var min vän. Jag är ju lika mycket människa som du är. Visst är jag? Nej, du är definitivt en pingvin. Vi har ju pratat om det här. Ja, åter till Gorillaön. Tyvärr är det inte bara Jojo som har identitetskris. Väldigt lustigt. Jag bara älskar att läsa människoböcker. Det där är ingen bok. Klipp igen, Jonathan. Vad vet du om såna saker, dumma gorilla? Jag vet i alla fall en sak. Och det är att det där är en kartong. Den går inte läsa och du är verkligen ingen människa. Klipp igen, Jonathan. Nu tappade jag bort mig. Kära någon. Oh, ba-da-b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 a-